Nu ska vi prata om vänskap över gränserna. Man har ett stort behov av det nu efter, ja, jag skulle säga att det är en av de smutsigaste valkampanjer som vi alla har sett, nämligen den som nyligen vi såg i USA. Och då finns det lite extra, tycker jag, det är lite extra bra helt enkelt att bjuda in politiker som kan skilja sak från person. Och då har vi gjort det några gånger och idag är det Annie Lööf, välkommen hit. Tack så mycket. Och Jonas Sjöstedt. Ni har väldigt olika politiska åsikter i det mesta, men inte allt, lite överraskande. Vi ska komma in på det. Men i det mesta. Mm. Men ni gillar varann. Ja, vi är ju ideologiska motpoler. Ja. Jonas är socialist och jag är liberal. Och där blir det ju väldigt spänstiga debatter, vilket många uppskattar. Men samtidigt har vi också lärt oss att också kommit underfund med att vi gillar varandra som personer. Och det tror jag är väldigt viktigt att kunna skilja på just sak och person. Inte minst i det polariserade debattklimat som vi har idag, och att vi som ledare faktiskt visar det ledarskapet och ställer oss över den tråkiga diskussion som ofta blir mellan människor och åsikter. Och det här har ju tittarna uppskattat mycket, för det är inte alltid man förstår det när man ser er stå där i debatterna. Och de har känt vad skönt att få höra att det är verkligen åsikter det handlar om. Ja, alltså det började egentligen, för mig började det så här att vi var ju bägge ganska nya som partiledare. Och på något sätt ville framförallt kvällspressen, de ville ha det att vi nästan hatar varandra. Eller var någon sån rubrik, kommer jag ihåg. Så jag kände, nej, jag gör faktiskt inte det. Jag kan faktiskt rycka ihop med Annie och ändå liksom tycka att det är en bra och trevlig person som jag gärna byter några ord med. Och sen var det också, tycker jag, så tydligt att en period så hade du ganska tufft i partiordförandeskapet. Det var en jobbig debatt och det började gå sånt där drev. Och jag tyckte att det var så tydligt att den här ganska respektlösa tonen som ibland fanns i det drevet, det handlar om att Annie var ung och kvinna. Det fanns liksom en ton till där. Och jag tycker inte att det är okej. Det är faktiskt inte det. Liksom. Och någonstans där tror jag vi börjar snacka lite grann med varandra före och efter debatter och sådär. Hur kändes det när du fick stöd från Jonas? För jag kommer också ihåg det. Du var ifrågasatt och utsatt och du var ung verkligen och kvinna dessutom. Ja, vi blev ju faktiskt partiledare då nästan samtidigt. Det är ju ungefär 5 år sedan nu. Och man kan nog se hur Jonas togs emot och hur jag togs emot skiljer ju ganska mycket. Och det har ju naturligtvis sina skillnader. Du är en vit medelålders man och jag var en yngre kvinna. Men vi hade båda starka och kontroversiella åsikter. Men när Jonas kommer fram till dig sådär? Nej, men jag uppskattar det. Ja. Och det är många som har sett hur det riktigt gnistrar och blixtrar ögonen när vi debatterar. Och ibland, jag minns en debatt som jag hade i valrörelsen när vi debatterade vinster i välfärden till exempel, där jag nästan talarstolen ramlar framför mig för man går in i det här. För att vi är väldigt passionerade i debatten. Samtidigt så är ju de här sms'en eller det här samtalet innan eller efter en debatt betyder ju väldigt mycket från ens partiledarkollegor, för att vi är ju bara människor när vi kliver ner från det. Det är bara ni som vet hur det känns egentligen att stå i de här positionerna. Jo, jag tycker också att det ligger mycket i det som du började med. Vi lever i en tid då också de sociala medierna gjort att det finns så mycket hat. Det finns så mycket oförskämdhet som liksom bara vräks på. Och det, jag tycker det är så desillusionerande, och jag tror att det många gör att man tvekar att ge sig in i politiken. Och då tycker jag det är ännu viktigare att visa att vi tycker verkligen precis tvärtom. Vi kan bråka om privatiseringar, om skatter, ja, arbetsrätt, vad det än är. Men man kan respektera varandra. Och man kan också skoja lite grann med varandra. Och man kan gilla varandra. Ja, precis. Ja, och oftast när vi, om vi tar upp någonting som är i gränslandet, så gör vi oftast det i den här debattturnén som vi har i landet, med glimten i ögat. Alltså där man ändå, vi kan vara väldigt hårda i tonen, men om man känner själv att man går in i något som är lite mer personligt, så gör vi det med glimten i ögat. Vad kan det vara? Du säger till Jonas, vadå? Nej, men Jonas, du ska alltid. Nej, men Jonas, man kan alltid ta upp det här om man pratar om löner i arbete. Och det, nu gör vi inte det längre. Men förr så kunde man faktiskt lyfta upp, ja, men du med din höga lön. Och då kunde jag säga att ja, men om du tar upp den så kanske jag tar upp att du faktiskt bor på Östermalm. Nu gör jag inte det längre. Men man kunde liksom ta det där med glimten i ögat. Och ändå inte göra det för att skada den andra. Nej. Utan för att mest göra en stoppbull och ge tillbaka lite. Men du, Annie, om du får säga några ord som du uppskattar om Jonas som person. Vad är det?
Jag tycker att han är väldigt omtänksam och jag tycker att det är en väldigt bra egenskap för en politisk ledare att kunna se bakom det här partipolitiska tjafset som ofta blir. Alla politiska ledare har inte den förmågan. Men att kunna vara omtänksam om privatpersonen, det är väldigt viktigt. Sen så, som politisk ledare så skiljer vi oss åt givetvis, men jag uppskattar att han är en ideologiskt driven debattör, och det är därför det är så roligt att debattera med Jonas, att det verkligen blir konflikt i den här kombinationen, låter det som du. Vad är det du uppskattar hos Annie? Det som jag är lite imponerad av, det är att Annie är orädd, kliver rakt in i konflikten och tar för sig. Det är liksom tydligt och det smäller från början då. Ja, från början. Och sen tänker jag också på det här, när man går igenom någonting som är tufft, när man får mycket påhopp och skräp och sådär, att kunna gå rakt igenom det och gå ut starkare på andra sidan. Och det tycker jag han har gjort. Och jag är lite imponerad av det. Om man nu blir, för jag tänker att det är många gånger så tufft, och inte minst är fokus på partiledarna väldigt stort nu. Och man känner sig lite, ni är bara människor och man blir sårad, man har ändå en sårbarhet. Någonstans har ju alla människor det. Är det så där så att ni skulle kunna ringa till varandra och prata, hur skulle du göra i den här situationen, så här känner jag? Men det tror jag ändå inte att vi skulle ringa på det sättet. Nej. Ska jag väl nog vara så ärlig att säga. Däremot så kan vi skicka ett sms eller säga någonting när vi ses. Alltså, du råkade ut för att du bröt foten eller benet. Ja. Alltså, där man skickar en omtanke och hoppas att man blir bättre till exempel. Eller man ställer de här frågorna. Men inte kring det här att utsattheten i jobbet. Och då menar inte jag oftast, politiskt. Ja, det kan vi göra när vi ses. Men jag tror att politiskt, strategiskt så håller man då ändå ganska nära. Man ska veta att en partiledare, och det är väl baksidan med partiledarskapet, man är ganska ensam i de här riktigt tuffa, utsatta delarna. Och då har man en liten medarbetarskara som man har ett väldigt högt förtroende för, där man har väldigt högt tak. Sen pratar man om andra saker med fler, men just den här delen som är ganska privat håller jag ganska nära. Ja, det gör det ju. Alltså det allra närmast, de har med sina medarbetare och sina närmaste partikamrater. Men jag tycker ändå att det finns någonting när man kan få förtroende för varandra som personer. Och man kan liksom prata, såg du det och det? Det var märkligt. Och man vet att det kommer inte att missbrukas. Nej, just det. Därför att man kan lita på varandra. Och sen går vi in och så smäller vi på varandra i debatten, därför att vi tycker helt olika. Och jag tycker att det är något väldigt befriande i det. Att jag inte alltid måste tänka mig för att jag vet att jag kommer inte missbruka precis. Den informationen. Det låter som att den där tryggheten måste finnas, annars så fungerar inte vänskap heller. Men hörni, om vi tittar på det amerikanska valet, det är ju många som har varit chockade. Vi vet ännu inte hur president Donald Trump kommer forma sin regering. Vi har sett lite grann utav det. Hur förhåller ni er som politiska ledare här i Sverige, partiledare? För det första vill jag ändå säga att jag blev förfärad när jag såg det stöd som Donald Trump faktiskt fick. Den sexism och den rasism som den valrörelsen har gett uttryck för, och den nedlåtande syn han har visat mot kvinnor. Jag är förskräckt att han kan få det stora stödet. Nu har han fått det. Och då måste man ju som politisk ledare acceptera det och känna hur ska vi nu kunna bygga en relation med USA som svenska politiska ledare? Då handlar det ju, tycker jag, nu framförallt om att se över vårt eget hus. Det som jag oroar mig mest för vad gäller Donald Trump, det är hans syn på säkerhetspolitiken. Det är hans syn på internationellt miljö- och klimatarbete. Och det är hans syn på handel. För de tre delarna kommer påverka Sverige. Där har han varit väldigt tydlig i valkampanjen. Precis. Han Sverige och inte Europa kommer det påverka mycket. Nu vet vi inte vad han gör som president än. Men så som han har uttryckt sig fram till att han har blivit vald har varit väldigt oroväckande. Och då gäller det att försöka förhålla sig till en stormakt, för det är det handlar om. Sverige är ett litet land. Ja, alltså jag var väldigt nedslagen när jag blev vald, det ska jag villigt medge. Men nu känner jag mig mer stridslysten. Det är en bättre kraft. Ja, det är mycket bättre kraft. Och jag har ju själv bott i USA några år, jag har mycket amerikanska vänner. Jag var där i valrörelsen och träffade Bernie Sanders och var i hans valkampanj, som jag tyckte uttryckte motsatsen till Trump. Det fanns liksom framtidshopp, tankar om jämlikhet, välfärdsstat, allt det som jag gillar. Och jag vet ju att alla de där unga amerikanerna, för mycket ungdomar, de kommer ju nu att
De kommer att argumentera emot, de kommer att bjuda ett motstånd. De kommer liksom att visa att det finns en annan väg att gå. De har redan varit ute på gatorna. Mm. Och de känner jag mig väldigt nära. Och de finns också i USA. Mm. Man ska inte glömma bort det. Sen tänker jag att det finns en tankeställare också. USA och Sverige är väldigt olika på många sätt. Men även i Sverige är det så att det liksom på ett sätt går det bra för Sverige. Men många svenskar går det inte alls bra för. Man känner inte att man har någon del av att tillväxten är hög eller att det, när man bygger mer så blir lägenheten så dyra så man inte råd att bo i dem och så. Och där tror jag att ska vi liksom skapa ett samhälle där populismen inte har den här grunden, då måste människor faktiskt få del av det här välståndet, av den här framgången. Och då kan man inte ha jätteorättvisa skatter där Volvo betalar 0 kronor, men den blomsterhandeln betalar bolagsskatt till exempel. Då måste man ha ett samhälle som håller ihop. Mm. Är det en samsyn här? Vi har ju helt olika politiska lösningar, men det som Jonas tar upp nu med att tudelningen ökar, det har jag lyft under många år, den här regionala och sociala klyftan som finns. Det är stad mot land, det är en annan stor klyfta. Det finns landsbygder där det går bra också, ska jag säga, men det är polariserat. Det finns mellan de som har kommit nya till vårt land och de som är födda här, mellan de som har jobb och inte har jobb. Och här krävs det ett politiskt ledarskap. Många tycker nog att vi politiker pratar lite över huvudet på folk. Att vi inte ser den utsatthet som de som är arbetslösa upplever i små bruksorter, till exempel i lands- och glesbygder. Man ser heller inte den person som kanske vill ännu mer och som faktiskt har jobb och som vill vidare och kunna liksom, den delen. Vi måste ha en förmåga att visa framtidstro, tydliga politiska lösningar och stå för hopp. Tror jag. Mm. För att om vi helt nedslås och bara fokuserar på all rädsla och oro som finns och målar världen i gråskala, då tror jag att misstron kommer fortsätta att öka. Men kan man ta spjärn mot det? Kan man se oron men ändå presentera ett svar och visa det här nya ledarskapet, då tror jag att man har stora möjligheter att få med sig människor i detta. Det är klyftor, det är stad mot land, det verkar vara också yngre som också vill framåt och äldre som börjar prata om att det var bättre förr och så vidare. Men det som jag tänker, om man tittar på det som ni faktiskt, där ni har likheter i er politik, vi kan gärna prata om olikheter också, det är ju flyktingfrågan, där finns det stora likheter. Ja, jag kommer ihåg en gång, vi har ju de här debatterna runt om i Sverige. Jag tror vi var i Umeå, det var fantastiskt mycket folk och bra stämning. Och så fick vi en fråga om integration. Vad ska man göra för att människor ska kunna liksom komma in i det svenska samhället, få arbeten, få svenska vänner, lära sig språket? Och jag kommer ihåg att vi svarar på samma sätt. Ja, man kan ju börja med att inte skilja dem från sina barn och från den de har valt att leva med. Och det är faktiskt det Sverige gör idag. Sverige är ett land som splittrar familjer. Och man kan tänka på dig och mig. Hade vi fungerat om vi hade gått och tänkt orat oss för vår älskade eller våra barn i ett flyktingläge långt borta varje morgon när vi vaknar, varje kväll när vi går och lägger oss? Och då blir det ett sånt ögonblick att från att vi har bråkat om vinster i välfärden och om arbetsrätt och om skatter och om bostäder så ja, där tycker vi lika. Där ni tycker olika är vinster i välfärden till exempel, som är en fråga som är het när ni debatterar. Ja, men framförallt så tycker jag att Jonas i det fallet sätter ideologi före barnens bästa och de äldres omsorg. För jag ser ju, och där tycker vi olika och jag respekterar att vi tycker olika i detta, men för mig är det viktigt att det finns en mångfald av aktörer och att vi också har möjligheten att ha, att vi får välja vår förskola. Jag har precis valt förskola till min dotter till exempel. Att jag får välja den vårdcentral som man ska gå till och att alla aktörer har hög kvalitet. Och vinsterna? Ja, och istället för att då införa ett vinstförbud eller ett lågt vinsttak så tycker jag att det ska vara tillståndsplikt, lämplighetsprövningar för alla aktörer. Jag tycker att det ska vara högre kvalitetskrav än idag, skarpare tillsyn. För vad vi vet är ju att det finns ju dåliga aktörer idag både inom privat och offentlig vård och skola. Och ingen av dessa aktörer ska ju få fortsätta att bedriva sin verksamhet om man gör det till en låg kvalitet. Men för Jonas Sjöstedt så är det så viktigt att få bort de privata aktörerna. Ja, men han får besvara själv. Jag tycker att det är bra att man får välja vårdcentral och förskola och så också. Och jag ser gärna att andra aktörer får ha dem också, kooperativ och stiftelser och företag som inte plockar ut skattepengar i vinst. Men jag tror att girighet är en väldigt dålig drivkraft när man ska ta hand om barn i förskolan eller när man ska ta hand om människor som är i livets slutskede. Och vi har ju faktiskt sett exempel
på hur man pressar ner personaltätheten. Hur man inte ger barn ordentlig mat i förskolan därför att det var en ägare som var så girig i det fallet. Mm. Det eller, köper inte jag heller, ska jag säga. Nej, det förstår jag. Men jag. Eller att man då, att det helt enkelt går i konkurs, att skolan försvinner från en dag till den andra. Och det här hänger ihop med att skolan ska inte vara en marknad. Det ska men inte styras av drivkraften om man drivs av att man vill förbättra och så, men man vill ändå ta ut lite vinst. Men du vet, det går varje dag så går hundratusentals undersköterskor, sjuksköterskor, förskollärare, läkare och lärare till jobbet varje dag med drivkraften. Jag ska göra ett bra jobb för att ta hand om människor. Det tror jag är den bästa drivkraften i förskolan, skolan, i äldreomsorgen. Och den drivkraften har ju väldigt många av dem som också jobbar inom den privata sektorn. Och för mig är inte det viktiga vem som äger väggarna. Jag går själv till en landstingsdriven vårdcentral. Jag går till folktandvården när jag ska titta på mina tänder. Min dotter går i en friförskola till exempel. Och jag har valt det utifrån vad man gör innanför väggarna. Jag har inte tagit hänsyn till vem som äger väggarna. Utan för mig är det viktigaste att det är bra innehåll, att det är drivna medarbetare, att det blir, för min dotter då, att det blir en bra omsorg om henne. Men också att öppettid har varit viktigt för mig till exempel när vi pratar om vårdcentral. Och här måste människor själva känna att man kan välja. Och men inte ni är överens att det ska vara kvalitet, men det är väl vinsten som ni är oense om. Fast man börjar i fel ände. Det här är ren och skär, skulle jag vilja säga, populism. Om man tror att man kan behålla valfriheten och hög kvalitet om man tar bort vinsten. För tar man bort det, då försvinner de allra flesta vårdaktörer i Sverige. 90% av vårdföretagen i Sverige har under 20 anställda. Det är de som kommer drabbas allra hårdast av det förslag som nu ligger på bordet. Och det säger de ju själva. Det här är ju idéburna människor. Det är ju sjuksköterskor och läkare som har blivit besvikna över landstinget när man har lagt ner vårdcentralen till exempel. Och startat en egen verksamhet för att behålla närheten till sina patienter. De kommer drabbas av detta. Men det väljer Jonas Sjöstedt inte att se. Nu får du en kort replik för sen måste vi prata om nästa ämne här. Men man kan ha kvar valmöjligheterna. Det som sker nu är att de stora jättarna, som också ofta ägs av väldigt rika personer, de köper upp de här små. Valmöjligheterna blir färre när några vinstjägare kollar på skolan. Det är ju Wallenberg som är den stora aktören i skolan. Det är inte de här små liksom, kooperativa eller så. Och de får ju större utrymme. Jonas, det blir faktiskt sista ordet. Och vill man höra er debattera, vad är ni nästa gång? Ja, det är väl Göteborg ska jag tro ligger på listan. Ja, till våren. Men vi har partiledardebatt i riksdagen. Ja, det var det. Vill man höra mer utav er, och det är ni både ense och oense, inte minst i NATO-frågan till exempel, en sån fråga. Så får man lyssna på er på turné eller i riksdagen. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack.